Nej. Jag gick ju först in i Sandhill. Ja, just det. Ja, så ja, jag ut utanför A. Och sen när jag kom ut där, då började jag köra om. Och sen i kurvan bort där gick jag på hjul på snis och la kurvan igen. Ja. Så brann, brann på knä. Nu ser jag inget. Nej, det ser fin ut, Jeppe. Men så jävla klantigt. Sen hade jag ju gråben. Sen plockade jag och plockade hela tiden. Jag gjorde en monsterstart. Ja, först jävla första kurvan, den kom så tvärt. Ja. Det var lite hetsigt. Prisutdelning nu. Bra. Hur många är det som får pris? Alla. Bra, Jesper. Tack, Karla. Oj.